Hittar Makinde, hittar fötterna. Ja, kör en sidledsfint. Ska han hitta den in i boxen, det gör han. Oj. Det följer med. Får bollen. Han hittar in den därifrån, det gör han mot Ranegi. Nej, där kommer Ojal. Ojal! Istället. Finik. 82 spelminuten gör alltså Syrianska 3-2. Och det är väldigt nära. Här kommer ett skott utifrån och det är en fin räddning av Marks. En hel del yta här ute på högerkanten för Sandviken. Men det är bra försvarat där ute, får man säga. Försvaren. Ja, det ser snarare ut som att det är Melander som blir sittande lite. Det, så är det faktiskt. Men nu kommer... Ja, det där gör Kinder bra där ute på kanten. Hittar och... Flytta upp och har väl gjort det till viss del, men... Spelarna som var med i den där situationen är alltså åter på plan och ser ju ut att röra sig utan några större bekymmer. In mot UFC straffområde där. Den kommer jättefarligt och där har vi 1-0 till Syrianska. En jättefa och väldigt tung för UMF. Så här ser vi målet igen. Illich med en otroligt bra placerad frispark. Som Makinde som snurrnickar, kan man säga. Ja. Och den sitter ju perfekt. Han utnyttjar sin längd där och haft en frispark i den första läget istället. Så blev det icke. Syrianska istället till anfall. Makinde. Bort. Skottläge. Studsar framåt. Fedorenko släpper in den där. 2-0 till Syrianska. Kalldusch för Umeå FC. Nu får vi se här. Först hörnan då från Illich, som sagt. Titta. Fedorenko bara boxar bort den. Sen studsar den fram och tar den till och med på huvudet där på. Är det Makinde som får huvudet på den? Ja, jag tror det. Han tar åt sig målet. Bra inlägg av Simon mot bortre. Men Bosa. Spann utmanar. Blir sönderlöst av. Gevar ut i bänker. Ger det mot Spann. Det är alltså Martin Mutumba igen. Som får ut målet till Moses Makinde. Och så där är Mattias med. Ja, det var läckert om det hade gått. Mm. Johan Olsson. En dag är det Terriak. Nej. Andersson är först i den bollen. Och båda kan rensa. Andersson, är han först på den? Ja, det är han. Han är ensam. Som den... Att man har blivit... Starta en kontring. Hittar han Raja Mohan? Nej, utan där är Makunde och... Mekruf. Bangura är stark i duellen mot Makunde. Som kan sättas under press, skicka långt. Syrianska vinner nickduellen över bollen på djupet, men där täcker Makinde. Odd kunde passa den här bollen utan större problem. Syrianska vinner boll efter en slarvig pass från Team TG. Seth Hellberg får bollen av Mutumba, lägger den på djupet mot Moses Makinde. Makinde med inlägget. Sosse, det blir farligt. Sodar med det. Sosse. Det där är en fint öppnande passning till inhopparen Makinde. Och här då. Ranegi. Vejlid. Och så är det Nekrov som inte får bollen där han vill. Han börjar om i lugn och ro via Makinde. Slarva lite med sista passningen. Målvakt Olsson. Skickar den, och det gör han. Skickar den djupt ner på Makinde. En längre boll mot Mattias Ranegi. Då är Olsson ute och den studsar nästan över honom. Tryckaren är Syrianska här som gör det bra nu och vinner tillbaka bollarna. Sollentuna kommer inte ur det här greppet. Man kan inte byta in nummer 14, Aziz Ada. I hans... Nu är andra sidan inte gästerna gjort heller. Makinde väljer mot Tomba. Spårade av målchanserna såklart. Och av medvinden som de har i ryggen nu.
boll som Makinde kan ta undan. Så som det brukar se ut på hemmaplan, väl brukar vara väldigt mycket bollinnehav för hemmalaget på hemmaplan faktiskt. Position nästan i höjd med Ranegi i ett tvåmanna försvar. Nej, det var det inte alls. Det var faktiskt Lindberg som har tagit sig fram från sin högerbacksposition. De båda såg det ut som faktiskt. Ja, Rajal också. Den första kan faktiskt ha varit över linjen, men det blåstes inte mål, alltså är det inte mål. Och där kom Nyköping återigen och skulle vilja ha den där långbollen själv istället för att Tanimoto ska gå med den via Ranegi. Ska vi se Corey Kraft med bollen. Oskar Karlsson går, Corey Kraft mot Makinde. Fortfarande 1-0 för Syrianska som har varit dominanta i den här matchen. Litet missförstånd där med Makinde. Ja, Illich som går i djuplöp på vänsterkanten istället mot Lindberg. Ja, han tar sig fram i mitten. Ska han hitta någonting? Ja, han letar efter Bullut. Effektiva och starka med att vinna de här andra bollarna hela tiden. Dagens omgång här. Och ja, nu ska vi se här vad Nyköping kan göra. Ja, Julin tappar den mot Makinde. Det finns en del luckor i försvaret. Här kommer Sebastian Rajalax. Så målrika matcher idag minst sagt. Ställningar med Linköping kunde åtminstone byta den gången. Kenya. Kommer Syrianska. Illich. Att han har övervägt om alternativen. Spela U23-fotboll i Portugal. Här kommer ju då en Tumbodi. Spela tillbaks mot Esatiashari med en boll. Makinde, nu är Ranegi inne på banan. Makinde, avancerar med bollen.